planetens yta och att havet är, har ingen röst, havet är tyst. Och jag inledde ju så här, indirekt min politiska engagemang när jag skrev boken Tyst hav. Och det började ju egentligen för mig med en miljöfråga i vårt närområde i Östersjön. Och så småningom så förstod jag att det här var en mycket större fråga. Det gick från att vara en nationell miljöfråga till att bli egentligen en global rättvisefråga. Därför att det vi gör, det vi orsakar och förstör i våra hav, det drabbar hela planeten. Och kanske framförallt de fattigaste människorna allra mest. Och nu känner jag, efter de senaste 3, 4, 5 årens rapportering kring påverkan på våra hav av plastskräp som kommer ut i havet, också klimatförändringarnas, alltså i grundläggande förändring av havens biokemi. Nu handlar det också om faktiskt planetens överlevnad. Och det är ju bakgrunden till den här konferensen. Vi har inte en dag att förlora, att börja adressera de stora utmaningar som våra hav står inför. Och den här, jag älskar den här Agenda 2030, jag älskar hela agendan, jag tycker den behövs. Jag instämmer överhuvudtaget inte i Björn Lomborgs analys idag i Svenska Dagbladet. Hela agendan behövs för att vi ska kunna adressera alla de här komplexa problemen som mänskligheten och vår planet står inför. Men havet, mål 14, det skulle jag säga kanske är det mål som är allra mest underadresserat och mest akut. Och där trenderna går åt fel håll. Klimatfrågan är ju, där har vi Parisavtalet. Trots allt har vi det. Men när det handlar om havens olika stressorer, och det är så många, det är överfiske, det är havsförsurning på grund av klimatförändringarna. Och så har de blivit 30% surare sedan 1950. 30% på det som i en planetär tidsperspektiv är mindre än en blinkning i planetens geologiska och planetära utveckling. Har det skett en helt dramatisk biokemisk förändring i det som är livets ursprung. Och när det handlar om värmen, uppvärmningen, så The Global Assessment on the Ocean, som äntligen liksom har kommit som på förra året, så där finns all forskning sammanställd i ett och samma dokument. Men en av de saker där som verkligen träffar mig så enormt, det är det här hur mycket värme haven har absorberat. Det har absorberat enormt mycket av koldioxiden som annars hade kommit ut i atmosfären, men också värme. Och det som finns i de 2000 metrarna, de översta metrarna i världshaven som har buffrat värme, hade det istället kommit ut i atmosfären, då hade vi haft 36 grader varmare. 36 grader varmare. Så haven har verkligen varit den stora mottagaren utav det vi har orsakat med utsläpp under bara den här korta tiden i mänsklighetens historia när vi har haft industrialismen. Så det här betyder ju då att sånt, och det kan vi inte göra, det här kan vi inte vända nu, det är redan där. Men vad vi kan vända, det är de andra stressorerna. Överfiske, illegalt fiske, plastskräp, att vi skövlar och förstör kustområden och kustekosystem som är helt nödvändiga för att vi ska ha levande hav där fisken kan reproducera sig. Att vi skyddar korallrev, att vi gör precis vad vi kan för att skydda marina områden också på internationellt vatten. Där idag egentligen inte är någon som känner ett ansvar. Så konferensen, den kommer samla 8000 deltagare. Den kommer samla hela världens länder, organisationer, också privatsektorn, forskare. Och vi ska samlas kring 7 olika problemområden. Klimat, föroreningar, behov av skydd av marina områden, behov av ökat vetenskapligt samarbete med mera. Och vi ska ha ett slutresultat som ska resultera i någon slags att göra lista på alla de här områdena. Vad saknas och vad måste vi göra mer och vem ska göra det? Och vilka resurser behövs? Och det här är liksom den helt
Det är första gången som vi är tillsammans med alla problemområdena på en gång. Och inte bara titta på fiske i ett sammanhang, titta lite grann på haven i frågan när det handlar om klimat i ett annat sammanhang. Men nu ska vi titta på det här samlat och vi måste sätta igång och arbeta nu. Vi ska arbeta från och med konferensen tar slut och fram till 2030 för att rädda våra hav. Och det måste vi ta, vi måste göra det. För jag är annars väldigt orolig att planeten kommer att lida enorm skada om vi inte agerar nu. Tack så hemskt mycket för inramningen. Det är så att det krävs att vi är alarmistiska i sådana där väg. Det är en underskattad resurs, det är en underskattad funktion i ekosystemet som vi talar om. Jag är tillbaka lite grann i tankarna kring att ingen av de här frågorna heller går att lösa med nationella, eller knappt regionala åtaganden. Det krävs ett globalt ansvar till detta. Samtidigt så ser vi multilateralismen idag hotad på flera olika sätt. Både vad det gäller individuella staters utspel kring redan ingångna avtal som klimatavtal och så vidare. Helt kort, Jan. Dina perspektiv när du hör de här och när du har följt både den enorma komplexitet i förhandlingarna som ledde till millenniummålen först men sedan in i utvecklingsmålen som vi har nu. När du ser den här frågan när du hör ministern, vad är din del? Hur ska man hantera konferensens genomförande mot bakgrund av hoten mot multilateralismen? Först har jag med Isabella om att de här målen är en stor landvinning, man får väl uttrycka i detta sammanhang. De hör samman med universella, de hjälper alla länder i högsta grad, de rika länderna. De är ömsesidigt förstärkande, ni kan titta på alla de här 17 målen och se att de hänger ihop. Man kan inte göra ett utan att det påverkar andra. Så det ömsesidiga beroendet är så oerhört fint. Och starkt. Och jag tror och hoppas att detta ska bli en planeringsgrund som vi hörde just nu från Caroline. Och sen också det som Josefin sa här, när du börjar med ditt personliga grepp så påminns jag alltid om att de här globala frågorna är alltid till slut lokala. Och när du dyker under vattnet där, är det i Halland eller på Bohuslän? Ja, just det. Då förstår jag att det här som vi gör nu, svenska regeringen har gjort en jättestor insats på. Jag träffat Isabella mer i New York än i Sverige. Och ständigt har du drivit detta. Det var nämligen så att för 2 år sedan, jag har ju varit med i den här förhandlingsprocessen, så kom en delegation till mig från Small Islands Development States, SIDS. Och särskilt starka var de Pacific States. Och sa att ni har inte tillräcklig fas på haven. Och så drev de detta. Men det var först, måste jag säga, här vill jag berömma dig Isabella, när Sverige tillsammans med Fiji tog ett ansvar för att ordna den här konferensen. Den skulle man bara räkna om i Fiji. Men förra året är så Fiji att de skulle inte klara 8000 besökare. Så att det kom till New York istället. Men det var Sverige och Fiji som drev detta. Och då var det ju svårt för dig att mobilisera mig där uppe på 38 våningen. Så jag känner otroligt starkt för detta. Inte bara för att jag är göteborgare och sjöofficer och jobbar med mattenfrågan, water aid. Utan jag bara känner att detta är oerhört viktigt. Alltså det är bara på den korta stund som ni hörde Isabella dela med sig av sin enorma kunskap om hav. Säg siffrorna är så enorma. En siffra som jag har fäst mig vid. Efter att förra året har besökt min kartavälta att se vad som har hänt där nere nu, vilket jag kan berätta kanske senare. Det har mycket tid till Isabella. Men det är ju att om man tar 80 kilometer från kustlinjerna runt om världen. Dra 80 kilometer in från varje kustlinje. Där har ni hälften av jordens befolkning. Det säger oerhört mycket om vad som händer på inte minst havsnivån. Och alla de andra siffrorna är oerhört viktiga. Så att det här handlar faktiskt om respekt för naturen. Jag skulle önska att jag kunde ha en förhandling, en fredsförhandling med naturen. Alltså det är denna vanvård av vår gemensamma arv, det är havet. Nu får man ungefär som man har reda på sin egen tomt, man bryr sig inte om det man slänger på gatan.
där det gemensamma blir mössat om. Och det är sista minuten som gör det här. Jag brukar säga att det här, den generation som finns här nu som har de här målen i sin hand, det är den generation som, den första generation som kan utrota fattigdom, det är vi. Ni är den första generation som kan utrota fattigdom, om vi genomför nu det här ambitiösa målet. Men vi är också den sista generationen. Den sista generationen som kan undvika en klimatkatastrof. Av historisk existentiell betydelse. Och där är havet centralt. Så att jag tycker det är jättefint att du, Isabella, personligen har engagerat dig så mycket och att Svenska Resor bakom detta 100% Fidio Sverige som sagt står där som medarrangör och initiativtagare till det här nästa vecka. Och sen gäller det då att det blir en kraft som kommer från civilsamhället, från den privata sektorn, från akademiska världen och inte minst från media. Därför att denna fråga måste upp på dagordningen. Ledare ska känna tryck att de måste leverera. Och jag tycker det är jätteroligt att vi har fullt sal här. Det är blivit befolkad av Elias som grupp, jag måste säga det här i första året. Vi har fått varumärket för Elias som grupp. Det är ingen rockgrupp, men vår dotter Anna som står där borta vid dörren i svart. Och vår dotter Emily som sitter där och vår son Johan. Och jag är den som kraftigt höjer medelåldern när vi går in på kontoret vid Norrsken, tvåvägsalan där vi grannar med en bild. Så tack för att jag fick chans. Tillbaka lite grann i konstellationen Sverige-Fidje.